Det var jag I videon som läckte förra terminen. Den på mig och Simon. I wanna sleep next to you, but that's all I wanna do right now. Hur sitter du? Om när jag sjöng den. I wanna come home to you, but home is just a room full of my safest sounds. Jag inte, förlåt, jag inte här. Sjöng från hjärtat ändå, liksom. I'd rather fuel a fantasy and deal with this alone. I wanna sleep next to you, but that's all I wanna do right now. Du, so come over now. Det där som hände I fredags. And talk me down. Jag ville bara sätta. Jag tänker att vi kanske ska glömma det. Vill att du raderar våra sms? Vad händer med att vi skulle glömma? Jag kan inte hålla på med det här längre. Jag tar tillbaka det. Du har träffat från. Nej, vänta. Vänta, gå inte. Förlåt för en natt. Det är okej. Du vill att hon har du varit med Wilhelm? Men hur sett du ni tittar på varandra? Hur mår du? Varför håller du på att smyga runt för? Det är bättre. Det är för hans skull. De har bett mig gå ut och säga att det inte var jag I videon. Seriös. Vi har inte gjort något fel. Det här behöver ju inte förändra någonting mellan oss. Jag vill inte vara någons hemlighet. Jag kan inte vara din hemlighet igen. Säga till mig att jag ska skita I Ville och vara tillsammans med Marcus. Men du är ju inte kär I Marcus. Ja, jag fattar. Du är inte kär I mig längre. Jag ska lämna dig för sig. Allt blir bara fel mellan oss. Det var ett ögonblick som jag inte ville dela med någon annan, så jag ljög om det. Men det var jag. Bara för att ni inte är tillsammans nu så betyder det inte att det är helt kört.